Jag heter Leif Remse och jag bor nere på Österlen och sysslar med alpackor hela dagen. Farmen heter Agatop Farm. Och mina sysslor varje dag, det är göra i ordning hinkar till 125 alpackor, mocka, ge dem nytt ensilage, hö, mat, vatten. Och sen så får titta över dem om de behöver klippa sina klor, titta på tänder, öron och pälsen. Om det är någonting som man behöver åtgärda. Alpackor, det är ett fantastiskt djur. Det gör att när man ska gå in till alpackorna så måste man känna sig harmonisk, lugn. Annars får man ingen kontakt med alpackan. För alpackan känner av en, den läser en. Hur man är i sin sinnesstämning. För är man irriterad, arg, så får man aldrig någon kontakt med alpackan. Men går man in där lugn, harmoniskt, så är alpackorna med. Då är man en i flocken. Alltså.